Gunilla, nu är vi igång, nu är vi på roadtrip. Jätteroligt. Och jag har alltid längtat efter att göra en roadtrip in Sweden. Du vet, jag och Cameron, vi gjorde det i Los Angeles. Har du förresten sett mitt läppglans? Kan du ge det till mitt... Åh, herre, de kör ju som dåra i det här landet. Ska vi bo här? Ja, Gunilla, det är väl jättefint. Ja, bara finns ett spa.